Hallå där, Skoffer där. Oj, nu hann jag inte med här riktigt, men hej Skoffer. Hej! Jag spelar in i alla fall. Tjena, Svedak här också. Ja, vi är båda två samtidigt. Ja! Multistream, eller inte stream, men... Multistream. Vi är på Nya Mera, så nu ser plattan titta här på marken. Vi zoomar in på kartan där. Zoomar in på kartan. Det går inte zooma. Nu ska vi se, vi tar... Man ser Majera enhet i alla fall. Man på, så zoomar man in på lilla kartan. Nu hittar jag The Darkness Listens, fick jag. Never mind. Jaha, jag har mappat om lite knappar. Yes, det, det vet, jag vet inte vad det är. Ja. Nej, detta är Nya Majera i alla fall. Och det blir ju inte jag... Nu är det till mina tittare här. Ja. jag sa ju att vi skulle köra... Jag blir yr. Va? Nej, jag tittar på dig. Det här, jag ska stå still. jag sa att jag skulle köra den här, vad heter den? Attack of the... B-team. Ja, B-team. De hade typ beslutat sig för det. Jag skulle ha mina barn, jag var tvungen att spela in informationsvideon, så jag gjorde det och sen ändrade de sig. Men jag planterade en liten idé här i Valpskotts huvud med att man kan göra en egen på Techit, en egen sån här mod-grej. Så att det har han gjort. Och det är väl Attack of the B-team i grund och botten. Och sen har han då... Attack of the Valp-team. Ja, så han då lagt till och tagit bort lite vad som behövs och inte behövs. Och det här är då de som spelar här. Mm. I dagsläget, folk... det kan ju komma till någon, det vet vi inte, men... Ja, precis. Det ska förhoppningsvis så är ju planerna med den här att det ska bli någonting större av detta, någonting väldigt långgående. Vi ska inte byta modpack, vad är det, 3 månader sedan? Nästan. Nej, vi hoppas verkligen att vi kan få behålla den här nu. Ja, det känns som att man precis har kommit igång nästan. Ja, speciellt för oss som inte är så snabba. Precis. Så vi tänkte vi leta upp någonstans att bo för att vi tänkte göra så att vi kör någonting halvt gemensamt. Ja, precis. Vi kör en lagerlokal och sen kör vi egna hus och sådant runt om det. Jag kan, men jag vågar inte för att jag är så förbannat hungrig. Ja, det kan vara bara att jag som inte märker skillnad på för att jag inte har någon dräkt eller någonting sånt. Och sen hörde jag Valpskott att vi ska ju försöka att inte vara för närma spån. Nej, här eftersom... Det är det som har byggt. Det här ser ut att vara typ Jinx eller någon för att det var väldigt... Nej, han var grej på andra sidan. Han har satt upp en skylt. Du, jag tar och hugger ett träd och skaffar lite vapen och grejer. Ja, det börjar bli natt nu så att jag... Så nästan att vi får gräva ner oss här första natten. Jo, vi spelar in samtidigt nu i början och vi kommer inte göra det längre fram. Jag måste sänka ljud lite här. Oj, sound 100. Jävlar. Ja, det är fördelen med det här för mig som spelar på två stycken, eller jag spelar, det här är inte Feed the Beast längre, utan det är, men det är typ samma grej. Ja. Du, jag vet inte, men jag gräver mig in. Oj, här är en grotta. Förbannelse också. Jag såg inte var du tog vägen. Du ser mitt namn, nej. Det var spån där stod. Jag bara går fort. Ah, nu måste jag gräva ner mig. Och där var sten, så där kan jag inte gräva ner mig. Hej, vart är blocken vägen som jag... Jag vet inte, jag har här. Jag passar på att hugga lite buskar där, för att det ger mat. Står jag här svält och ihjäl så länge... Precis. Har du några koordinater så kan jag komma med? Ja, jag ska bara precis täcka. Så, nu står jag här mörkret, så nu får ni lyssna på det. Jag är här på minus 322 plus 89. Och sen måste jag... ändra till större i på Skype, så jag. Ja, det borde jag också göra. Aldrig någon som skriver till mig. Plus 322. Ja, jag står alltså i marken nu här. Ja. Men du borde se mitt namn när du kommer hit. Minus 322. Nu står det nämligen en... minus 322. Ja, jag är på väg. 320. Ah, nu blir jag förföljd här. Ja, jag ser ditt namn. Nu är du snart... Nu springer du ovanför mig. Jag är under dig nu. Oj, oj, oj. Där. Du. Tjena! Nu ska vi se om jag kan lyckas göra så här. Jag vet inte om de här går att äta, men jag kan testa. Oh, ja. Nu ska vi se. Där. Ja, då ger lite. Ja. Nu har jag... Ja, nu har jag i alla fall 6,5. Så.
Nu har jag 6,5 har jag i alla fall, så jag borde överleva natten här. Jag kan ju passa på att göra lite trä här. En och en halv ifrån full har jag nu. Titta, jag fick en achievement. OMG! Nej men du, nu gjorde jag ju jättegalet. Vill, du, vet vad du kan få här? Vadå? Eller... en vill jag ha kvar förresten. Ah, nej, jag hade redan en. Ja. Nej, det var bara spott. Ja. Jag försöker ta stund av stenen här mellan, sten mellan oss. Ja. Det där var ju riktigt klantigt. Jag kunde ha gjort ett verktyg på det där istället. Så. Ja, det hade du kunnat göra. Jag har ju lite trä, det är någonting jag ska göra här. Jag kan ju sätta min... Nej, inte den ovanför mig. Ja, men jag sätter en workbench du tar ovanför mig. Jag satt den mellan oss nu. Ja. Jag tänkte att jag skulle göra ett litet hål längre bort så man kan se när vi dag. Okej. Okay. Utan att någon kommer ner och tar ihjäl oss. pineapple sa jag, men jag har ingen aning om vad man kan göra med dem, för tydligen kan man inte äta dem. Om jag gör ett svärd här av trä så länge. Ja. Achievement! Det hade jag tänkt att göra, men sen så gick det lite för snabbt där. Men jag har så jag kan göra en till. Ja. Nej, du gör en yxa istället, en hacka istället om du har det. Ja, men det kan jag ju göra det också. Ja, också. Ja, men då så. Då kan vi hacka bort lite sten här, tänkte jag. Ja, jag vill ändå stå här. Ja. Så, jag gör lite mer pinnar. Så. Hur mycket har du spelat egentligen? Nej. Jag högg ner 2 träd. Ja, okej. Okay. Det kommer man långt på. Så, achievement! Oj, nu råkar jag slänga mina jävla pinnar. Då ska jag se, en styck sådan och en styck sådan. Oh, där, tack. Fick de? Ja. Mm. Oj, nu ska jag, nu vill jag inte jag tänkte bara samla på mig lite. Men alltså nu, jag kan göra en... har du gjort ett hål i taket här? Ja, det där. Jag gjorde så, inte så att de kan ramla in, inte kan den ha hjälp så. Men så att vi ser att det blir dagsljus. Ja, jag fick lite kol. Ska jag göra en fackla? Ja, det ska vi kunna göra. Så kan vi stänga igen. Nej, det är bra att veta när det blir dag. Vi ska inte, ja, men det, här, det, ser vi, det ser vi på kartan. Du, det gör vi. Jag tänker aldrig på sådana fusk. Och att man kan ta med den igen. Ja. Så. Ooh, vad mysigt vi har det. Ja. Ja, det är så mysigt. Ja, nej, men då tar vi... samla lite mer sten här så kan vi... Precis, jag hoppas på... Oj, jag tänkte, fan, kunde jag slå 2 stycken på en gång? Men det var du som slog på den. Ja. Var det? Ska vi se här. Spara en trapp upp där. Så, lite stein. Stein! Spånar säkert något monster. Vad gör du nu? Det här, du... Jag tänkte, det här har vi trappen upp sen. Det var där. Eller ja, i och för sig. Du har gjort ett hål där. Ja, det blir bra. Jag har gjort ett hål där. Jag bara gräver bort sten. Ja, men du grävde när du kom in här, tänkte jag. Mm-hmm. Så. Ah, jag hittar mer kol. Woho! Boink. Så. Mm. Jo, nej, så att våra planer, det var ju typ att göra ett gemensamt fabrik. Ja, lager och lokal eller någonting, så att vi har liksom, ja. Vi delar på det mesta och sen så har vi varsitt hus eller flera hus. Ja, det blir... Ja, 4. Jo, det blir ju inte... Läblar jag nu? Nej. Det blir ju inte riktigt bara lager om vi har alla. Men... Så det blir en fabrik kommer vi ha precis. Tillsammans. Och sen kommer vi då att bo på vardera sida av den. Där vi gör då våra egna hus och lite egna projekt och sådant. Och sen då blir det lagor och lagor och lagor. Lag blir det om vi gör för mycket. Ja. Det är därför vi inte skulle bygga närmare spån. Ja. Men det kommer vi inte göra. Vi sticker. Vi drar. Ja, vi drar iväg från spån. Nej, första servern här, äldreboendet, den gamla goda tiden, då bodde jag typ 3 kilometer bort. Det var inte långt att springa varje gång man var lite spån. Ja,
Men å andra sidan så kan man ju, finns det power armor denna förresten? Han har ju lagt till Ja, det borde det göra för att jag hittar inställningar för knappar för det. Okej. Okay. På andra sidan jag... så finns det andra roliga mods som man kan använda istället också. Kan ju ändra lite här på videosetting så länge GU-skalan. Ja, den kör large. Är det normal eller är det large? Är large det? Brukar vara bra till mobiltelefoner tror jag. Ja, large är nu lagom, ja. För att om man kör... Auto, den är jättejobbig tycker jag. Då är den för stor. Ja. Men, ja. Nu är jag snart avverkat. Ja, nu har jag avverkat första yxan. Är det fortfarande natt ute? Jäkla länge ska det vara natt här egentligen. Mm. Jag tror att jag bara plockar lite random jord också. Ja, men jag har tagit 31 stycken och lite sten. Okej, ja. Jag har väl 56 cobblestone har jag. Då slår jag med händerna så länge, jag vill inte slösa på mina saker jag har. Nej, jag kan fan göra inte. Så, tänka på att plantera lite träd här sen. Får vi. Har du några trä, alltså logs kvar eller har du gjort allt till? Jag har gjort allt. Ja. Jag hade en, men jag gjorde hade ju hittat kol, ja, precis. Men jag gör några ugnar här. Så har vi det alltid redo. Ja, ja. Ja. Det kan bli också, Göran. Så jag har en till mitt husen. Achievement! Ska vi kolla på achievements hur långt jag har kommit här. Jag har huggit träd. Nästa är, okej, den där vet jag inte, det är en lapis lazuli som är achievement, men den heter Pig Boss on Earth, så att det är någon mod som inte jag känner igen. Cow Tipper. Jag måste själv göra, jag måste själv göra träyxan, eller hackan, och svärdet för att få achievement. Det är inte så svårt, det har du gjort när som, bara ja, vi... Ja, precis, bara kommer ut härifrån. Nu, det ljusnar. Jag tycker det ser ut som det också på kartan över till höger. Underbart, ja härligt! Det kunde man ha passat på att gjort också, titta till böckerna. World Domination, Open Blocks, men den har vi ju sett förut. Se om det är något nytt bara. Vi har hiss och sprinkler och radio och färgblandare. Björnfälla. Building Guide, Canvas, Vacuum Hopper. Vänta, nu ska det är tydligen en ringklocka nu. Ja, den fungerar på XP också. Oh. Ringklockan. Nej, men Vacuum Hopper. Den ska vi fixa till. Ja, det var bra. Tank. Och en... Ja, men du, nu kan vi gå ut va? Ja, okej. Okay. Jag har bara 32 sidor kvar. Vi har bara 32 sidor kvar. Vad hade du tänkt att vi skulle gå ut? Jag bara hoppar igenom alla hopp. Vad hade du tänkt att vi skulle gå ut? Trappen där du är, ja, precis. Men det är ju ljust. Ja, men gå ut då. Spindeljävel. Stått här och irriterat oss hela natten. Oj, nu blir jag en spindel. Hur var det nu jag skulle hålla inne? Ja, det beror på vad det är på den här. Ö var det. Ö kan du ta, Å kan du ta. Å är bättre tycker jag. Jag måste du välja favoriter på. Okej, jag hittar bambu här eller någonting. Så jag tar en massa sådant för att jag vet inte om man behöver det till någonting. Så, här har vi markerat att det ligger en crafting table i marken till våran gamla. Det enda spåret som kommer synas. Okay. Så, vilket håll är det hitåt vi ska göra? Och här kommer en annan biom här framme. Där, ja. Ska vi se vad det är för någon? Oj, det är en massa kol här. Och där har vi en ravin också. Där. Men jag ska ta och hugga lite träd också. Mm. Oj, där hör jag ett konstigt ljud. Så, jag plockar kolen här så att vi kan fackla upp lite. Amerikaner måste tycka att vi svenskar svär mycket eftersom det är fuck hela tiden. Ja. När vi spelar Minecraft. Jag tror inte det är så många som tittar på oss däremot. De pratade engelska. Ja, lite med skit. Så, oj, men... Ja, här nere tycker jag att man kanske kan trivas. Det så väldigt trevligt ut. Aj, det var inte bra. Jag ramlade det där. Det är rabin där. Vi kan... Ja, där var det högt och djupt. Nedtål. Men där kan vi springa in sen. Jag sätter upp en... Jag hade inga facklor. Här lyser det. Är det dagsljus som kommer in där? Okej. Okay.
Nu springer jag och gömmer mig. Jo, jag, vänta, jag vill ner här förresten. Du vill ner där? Ja. Men, detta är ravinen precis här, ja. Blir man automatiskt, alltså... Ja, man kan inte... Nej, nu går jag härifrån. Det var inget roligt längre. Där kom en creeper och lite annat där. Och mat. Ja, det hade behövts. Jag tycker inte men, att man autotransformeras. Jag skulle vilja att man fick välja det själv. Ja, den är lite irriterande. För det, på Direwolf-packet så där blir man inte automatiskt. Oj, här hittar jag ju redstone och sådant precis här. Så här verkar vara ett väldigt bra ställe att fixa saker på under. Men nu ska, här står en workbench. Titta, bakom dig. Nu blir fåglar båda två. Och här har vi... Det är någon som har klippt det fåret. Ja, det är någon som har klippt det. Fan, det är bara vi som är... Och här står en workbench. Vad är detta? Det är ju typiskt. Hardened clay. Så ser det ut när man tar så med det. Så jag har en pil i huvudet. Red stained clay. Och här har vi en bläckfisk med en hjälm på sig. Och där har vi vanlig clay. Mm, just det. Och där står någonting ute på den ön där som är lite skum. Någon halmgubbe. Ja, det vet jag inte om det är någon som har byggt eller om det är någon som har... Nej, jag har sett såna tidigare. Ja. Och här har vi konstiga träd. Nej, men du, det här är en mesa, eller? Något liknande i alla fall. Jag vet inte, men du, kolla här. Ja. Där uppe. Jag kommer. Oh, hej. Oh. Här, på den här kullen, du, här uppe. Där var stora tulpaner. Jag hugger en massa gräs bara för att kunna så sen. Fast det är att de... Man får inte vara så snabb och springa ifrån dem. Men det var olika man fick. Ja. Här uppe, hade det kunnat fungera att bygga på? Vänners, ja, jag måste kolla vad de här är. Oj, jag hörde något. Det är bara så plenty, vad heter den här då? Giant flower stem. Efterligt ska jag tycka på. Nej! Garden kallas den här. Här är en... här är en röd höna slash kyckling eller någonting. Oh. Är det du? Nej, vänta. Nu är det du. Ja, nej, och så måste man göra så här igen. Och du, den är lite större än vanlig, tror jag. Var den det? Ja, jag tror det. Vi kan jämföra. Nej, nu. Jag vet inte hur jag kommer tillbaka till den. Tryck på Å. Och sen så scrollar du. Jaha, där har vi dem med. Men, det var dumt att man... Så. När man står på gräs. Nej, det kanske var ingen bildning. Nej. Ja, de är typ samma där. Och sen är det ö. Så är jag. Jaha, vänta. Ö är snabb. Ja, ö är favoriter. Jaha, okej. Okay. Det är därför jag bara ser mig själv där. Ja, precis. Okej. Okay. Nej, men vad säger du om att bygga bas här uppe på toppen? Hur långt ifrån spånar vi nu? Vi är bara 400 meter i och för sig. Ja, det vill säga att här var en till sån röd. Fick jag något kött av den? Ja, det fick jag. Då ska vi göra av med den. Hejdå! Jag bara träffar den. Men man får man ju hälsa på. Så att, Jag fick färg också av den. Jag fick ett hjärta av någonting, men jag vet inte vad det var. Åh, oh, kul. Ja. Är cool. Ja, nej, men här uppe är väl... Oh, jag fick en Flower Child achievement. Kul. Mm. Nej, men jag ska, och du, här är det ju en borg färdig. Va? Ja, alltså jag tror den är naturligt genererad. Nej, det är sån där häxställe. Där är häxor i den. Ja, där kommer häxor på nätterna. Jaha, ja. Så jag funderar på om vi ska riva den. För att inte få häxor där. Är det någon sån här spånens under den eller någonting? Det ska vara någonting under eller så också. Men det kommer häxor på nätterna där. Det är någon sån här samlingsställe. Mm. Det kan vara coolt att se. Vi sparar den någon, tycker jag. Så vi sparar den så länge. Vi får inte slå sönder något, för då fungerar den nog inte längre. Nej. Men vi sparar den så länge. Men jag tror det finns väldigt, väldigt många såna. Ja.
Ja, nej, men det är väl dags för mig i alla fall att avsluta mitt Ja, men avsnitt. det låter vettigt. Och sen ska vi då samla träd och börja jämna till den här lite och bygga här. Jag ska ta och göra så jag får lite mindre av regimen här. Nu ska vi se. Jag ska inte göra alla till workbench. Jag ska göra några till tittare. Och till mina tittare så säger jag då så länge ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Ja, och jag säger att ha det bra så syns vi i ett annat avsnitt. Hej då!